Kryptovalutor de har vuxit i popularitet. de senaste åren. Och vi får en hel del frågor till Nordnet. kan man investera i kryptovalutor. Och svaret är faktiskt ja. Du kan investera i certifikat som följer vissa kryptovalutors prisutveckling. Nordnet är ingen bank där du kan ha en kryptoplånbok och ha riktiga coins. och så vidare. Utan det här är alltså certifikat. Men fördelen är ju då att du kan också investera i ditt investeringssparkonto eller kapitalförsäkring. Och jag tänkte att vi ska kika lite på hur man gör på Nordnet och eh, även dela lite tankar och tips och tricks. Men för det första då så har vi samlat eh, de kryptoinvesteringar du kan göra. Du hittar detta under Börs och marknad och sen längst ner till höger, Kryptovalutor. Nu kommer du kommer in på den här hemsidan. Här har vi samlat lite bra tänkbar information både kring vad är en börshandlad produkt Och Det ska man ju då säga att när du investerar i den börshandlade produkten ja, den kan ju öka och falla i värde eh, liksom med hur det underliggande instrumentet rör sig. Och om det nu kommer med vissa hävstänger så ökar ju det risken ytterligare. Sen så ska man ju ha med sig att kryptovalutor har varit ganska volatilt de senaste åren. Och volatilt är väl egentligen det mildaste ordet man kan använda när det kommer till krypto. Det behöver man ju ha med sig också. Men sen är det också ganska mycket oklart. Vad ska krypto användas för? På vilka sätt används det idag? Vad är framtidspotentialen? Och mycket, mycket mer. Jag har gjort lite sparpodd-avsnitt på det här och här har vi länkat till en av de många avsnitten som vi har gjort där vi försöker utbilda lite kring vad man skulle kunna tänka att det här kan utvecklas till. Och här nere då hittar vi sen vilka certifikat det finns. Den populäraste kryptovalutan idag det är ju Bitcoin. Och här kan du då alltså köpa certifikat som speglar prisutvecklingen på Bitcoin. Ethereum, det är den näst största och också väldigt populär kryptovaluta. Även den finns det certifikat på. Sen finns det även på Cardano, Solana och Polkadot. Och det här kan ju givetvis utökas. Ju fler kryptovalutor som blir stora nog att faktiskt attrahera en hel del investerare, ja men då skulle det kunna dyka upp lite certifikat. Men tar vi exempelvis här Bitcoin, så kan vi läsa lite mer och se vilka certifikat det finns just nu. Och här är de som finns. Vi kan se om de har någon hävstång. Vi kan se vad de har för spread. Och sen så behöver man gå in på varje certifikat och lära känna lite bättre vad det finns för typ av avgifter förknippade. För Det ska man ha med sig att när du köper och säljer på Nordnet, ja, men då är det ett kortage, precis som aktier. Men sen har de här certifikaten en form av förvaltningsavgift. Likt en fond, att, att det kostar att äga den över tiden. De kommer variera med de olika certifikaten vad det då faktiskt kostar. Men det kan vara värt att bara undersöka det lite innan man investerar. Och Sen finns det lite olika valutor. Det finns både i svenska kronor och även i utländska valutor. Så där får man fundera själv då vilken valuta man vill investera i. Man ska ju komma ihåg att den underliggande kryptovalutan, den brukar ju ofta i sin tur då prissättas i dollar. Och däremellan sen kan det ju finnas ytterligare då ett växlingsförfarande mot svenska kronor. Men det är de som vi har på Bitcoin. Går vi tillbaka så kan vi se här om vi hoppar in på Ethereum att det finns även här då ett gäng olika. Och alla de här börshandlade produkterna de hittar du också under Börs och, och sen så har du här uppe då Nordnet Markets börshandlade produkter och sen lite annat börshandlat här nere. Eh, avslutningsvis, det som ändå kan vara värt att nämna. Du kan ju ha de här då i ditt investeringssparkonto. Du betalar då alltså den schablonbeskattning som gäller för ditt investeringssparkonto eller kapitalförsäkring. Den skiftar ju lite varje år och beror lite på ränteläget. Men är ju just nu då ganska låg. Så du behöver inte betala någon vinstskatt utan det är den där schablonbeskattningen. Sen är det ju inte ett, ett riktigt coin så du kommer inte kunna använda det till någonting utan det här är ju instrument för att spegla prisrörelsen. Så om man nu tror att prisrörelsen ska gå upp, ja, men det är därför man vill investera i de här. Inte för att man själv kanske vill handla med bitcoin och så vidare, utan det här är certifikat. Och sen var medveten då att det finns en avgift förknippat med produkterna, alltså att de kostar både courtage men också en form av förvaltningsavgift, att man äger det. Och sen sist, men absolut inte minst förstå risken med de här produkterna. Det är både en börshandlad produkt. Det är en annan bank som har tagit fram den här produkten. Eh, Litar du på den och vilket, eh, vilken histori, eh, historia har den banken? Men sen inte minst då den underliggande kryptovalutan. Hur rör den sig? Är den här väldigt volatil? Ja, då kommer ju det innebära att värdet på ditt konto kommer att svänga ganska kraftigt så att man har med sig det när man sen investerar. Vi har även samlat lite vanliga frågor och svar på just kryptovalutor och börshandlarprodukter på den här sidan. Men som sagt, då, är man nyfiken på kryptovalutor, börs och marknad, och sen här längst ner kryptovalutor så kan man läsa mer där. Med det sagt, lycka till med dina investeringar.